Kriget är nästan slut nu. Du Ladde, det var synd vi gjorde cigaretter utav alla rubelsedlarna. Vi kunde gjort affärer nu med ryssarna. Eller vad säger du? Ja, det var illa dumt det. Vi kunde ha stannat här och köpt guld för pengarna. Ja, guld och diamanter och allt möjligt, ja. Men nu får man åka till Svedala med 2 stycken pungkulor som ser ut som blåbärsris. Med blåbär i. Tack vare dig. Förlåt, Kalle. Jag hade ha ljugit lite. Förlåt. Vad sa du till Irja igår egentligen när han fick en spark till? Va? Är du helt oförskämd? Förlåt, Kalle. Ja, jag sa till Irja att när era flickor nöt så blir hon löt. Jag förstod det. Det var inte undra på att jag fick en spark till i skrevet. Tacka för den. Och vad tror du att de säger där hemma när jag kommer hem? Med två blåbär till pungkulor. Det har väl någonting eller riset och kvar eller? Hade det inte varit fler nu så hade jag... De är super. Kalle, Ladde har ingen att gå till Olga lämnat dig. Ja, men du får åka hem ändå och titta på dina anhöriga där. Nej, jag har inga. Snälla Kalle, jag har henne här i Sverige. Nej, det får du inte. Jag vill inte se dig mer. Ta en sup du med, Ladde. Så, ja. Vi har blivit ett par ena här ute. Så. Ladde får följa med till Sverige, ja. Så är det. Du får följa med till Sverige. Äntligen får vi komma härifrån. Ja, men det ska väl bli kul att träffa en svensk tjej, Ladde, eller hur? Ja då, jag träffar en tjej och flyttar dit och dig, Kalle. Nej, du ska inte bo med mig hela tiden. Nu tillfälligt får vi se sen vad det blir. Okej? Okej. Tack för alla som har följt oss vid fronten. Vi syns där hemma sen. Tack så mycket. Hej då alla. Vi syns i Sverige. Ladde vill det också. Så vi syns i Sverige. Puss och kram. Puss och kram.